Det är jubileum. Antikrundan firar 35 år av tidlös skattjakt. Det är liksom som en tidsresa tillbaka. Inte bara alla föremål vi har fått se, men också tv-programmet i sig. Sedan 1989 så har de utforskat föremål med historia och delat berättelser med hela svenska folket i en hyllning till det förflutna och alla gamla skatter som folk har hemma. Men nu ska de allt få sig en utmaning. För hur värderar man sån här klassisk fin tv-merch egentligen? Följ med mig bakom kulisserna på inspelningen här i Stockholm. Nu när experterna avtäcker historiska skatter och avslöjar oväntade berättelser om föremål som har överlevt decennier, sekel och kanske lite kortare tid också. Detta speciella år i Antikrundans historia. Simon, den här måste vara ganska ovanlig, den här jackan. Var kommer den ifrån? Jag fick den i avtackningspresent när jag slutade på Sveriges Television. Så att det var en present från kollegorna. Vad vet du om den då? Jag vet att det är en julklapp från början till medarbetare på TV2, Sverigekanalen som den kallades. Någon gång i början på 90-talet. Och vad tror du själv att den är värd? För mig är den ovärderlig, men jag tror att den är värd, men låt oss säga 5 000. Är det lite optimistiskt? Ja, 1 000 då. Eller 500. Någonstans där. Du, Pernilla, idag är det förseningar i inspelningen tydligen. Och det är inte ovanligt, kan jag säga. Det blir alltid förseningar. Men att det blir så här stora förseningar på en gång, det har också att göra med att det här är första stället vi spelar in på i år. Det är ett år sedan vi gjorde det här och det är som att alla ändå, trots att vi gjort det här så många gånger, så är vi lite ringrostiga. Och det är så lustigt eftersom man håller på med så här, jag har en kvart på varje inspelning. På varje värdering så får de bara ta en kvart. Och jag vet ju att det blir förseningar, men jag blir lika förvånad varje gång. Nämen! Va? Hur kunde det bli så här den här gången också? Fattar inte. Men du är ju producent för Antikrundan. Vad innebär ditt jobb här? Vad gör du nu en dag som den här? Idag, det är alltså mitt jobb, jag håller på med det här hela året. Jag släpper aldrig Antikrundan. Så i förväg kan man säga att jag planerar för vart vi ska åka. Försöker lista ut vilka reportage vi ska göra, vad som passar ihop och sådär. Och sedan, nu kommer Knut här och har någonting som han är. Jag ger mig inte. Och då är mitt jobb nu att nu försöker han pitcha in den här urnan med lock på. Som han kommer säga är det bästa som någonsin har. Och då är det så här. Jag var här tidigare med en fantastisk kylpotta. Den tog de ifrån mig. Mm. Men nu kommer jag med den här. Mm. Som är väl så bra. Ja. Och då är mitt härliga jobb att tala om för dig. Kära Knut. Kära Knut, det är förseningar överallt. Jag vet inte hur jag ska kunna trycka in den. Men jag ska försöka. Men är det inte kul att det är förseningen? Det betyder att vi har mycket att göra. Mm, det är ett sätt att se på saken. Ett annat sätt att se på saken är att det blir ingen lunch, det blir ingen fika och det blir övertid. Vad säger facket om det här? Ja, jag vet inte. Jag törs inte ens tänka på vad facket säger om det här. Alltså, Knut är helt fack säger absolut ingenting. Nej, det vet jag. Knut, så här är det. Du kan få en tid, en inspelningstid och då blir det ungefär 3:45. Jättebra. Säger du, men du måste ha med dig den som äger den. Ja, det är en underbar tant. Eller? Ja. Hon är så gullig. Hon tror att den är 1913. Hon har läst den 1913. Ja, det står ju 73. 1973. Det står 1773. Det blir roligt. Knut. Så att nu fick han in det där. Och här står Carolina. Hon har en annan taktik. Hon är mera liksom... Lite försiktigare. Mycket försiktigare. Hon är lite mer sådär...
Jaha, menar du? Jag har ju andra sidan inte så många inspelningar, säger hon. Hur många inspelade värderingar gör ni en sån här då? Ungefär 60. Och sen så, jag ska inte säga att hälften, men säg att 40% faktiskt inte blir sänt. Mm. Och det beror inte på att de är dåliga. Det beror på att de andra är mycket bättre. Man överbandar ju alla program. Det ska man ju veta. Det finns liksom inget program där man spelar in exakt vad man behöver och sen är det klart. Utan man överbandar alltid för att kunna ta bort och ta fram det bästa. Och det gör vi också. Ska du få fortsätta med det? Och Pernilla, ja, som har lovat också att vara med i TV-fabriken framöver. Ja, men det har jag lovat flera gånger. Jag ska det. Jag är inte ovillig. Det är bara att jag har aldrig fått till det. Där hörde ni. Alltså den här, den är ju jättehäftig. Men jag är inte så kan inte det här med kläder och så. Men vi har en expert. Malin Sviholm ska ni gå till. Och då kommer hon inte kunna värdera den. Men tror du att den är dyrbar? Nej. Men för mig är den ovärderlig. Exakt, men det är det vi kallar affektionsvärde. Vad tycker du om den, Knut? Alltså jag tycker den är jättehäftig. Och jag ska säga att jag har ju en... Jag har ju, du vet, Antikrundans olika tröjor och jackor, va? Och de är jag ju jätterädd om. Vad gör du med dem? Nej, alltså den här jackan, den har jag på mig ner på landet. Jag brukar ha den när jag åker till ut på Antikrundan. Nu är det så här att nu ligger den på landet i Småland och jag var inte där, så att, tyvärr så kunde jag inte ha den i år. De här t-shirtarna så, de går jag med på landet också. Och, så tv-merch, det är liksom lite viktigt för dig? Ja, alltså det är ju jätteroligt det där med att det är ju minnen förknippat med de olika tröjorna. Så är det. Så att gå nu till Malin och få den värderad. Malin? Ja. Ann Lundberg, du gör ytterligare en säsong av Antikrundan. Hur många är det nu? Det är ju Antikrundans 35:e år detta. Ja. Och jag har varit programledare i 24 år. Förstår du? För ett och samma program. Är det rekord? Alltså, jag tror att det är få programledare på SVT som har gjort ett och samma program utan uppehåll i 24 år. Det tror jag faktiskt. Men jag vet inte vad som är rekord. Men vad är tjusningen för dig då som programledare, så att säga, i den yrkesrollen och göra det här programmet? Nej, men jag tror att tjusningen med Antikrundan är att vi är ju 50 personer som är på turné. 30 tv-medarbetare, 20 experter som åker från stad till stad till stad till stad. Vi bor på samma hotell, vi äter frukost tillsammans, vi äter lunch tillsammans, vi jobbar ihop, vi äter middagar på kvällarna och åker till nästa stad. Det är en otroligt rolig turné som alla längtar till hela året, både tv-medarbetarna och experterna. Så att man vill inte missa den här turnén. Jag gör det här för det är vansinnigt roligt att träffa människor och höra deras livsberättelser. För det är ju det här programmet går ut på. Det är ju lägerelden. Man får höra om släktfejder, familjehemligheter. Farmor sa, om det börjar brinna, vad som än händer, lämna allt. Men ta med dig den här skeden. Och det visar sig att den här skeden är inte så speciell. Men hon råkade ha fått den av sin stora kärlek och så. Så att det är berättelserna kring föremålen som är grejen för mig. Men det är väl inte så att min yrkesprofession ställs på prov här. Så är det ju inte. Det är ju liksom tuffare att göra en valvaka eller en valdebatt till exempel, som jag också har gjort och så, om gängkriminalitet eller arbetsmarknadspolitik och så. Nej, en vanlig morgonstudion, ett vanligt morgonstudioprogram, det är en större programledarutmaning där. Men det här är väldigt kul. Men med tanke på det du sa blir man ju väldigt nyfiken. Vad händer om kvällarna, eftermiddagarna? Det spelas kort, det sitter och pratas mycket om grejer liksom. Det som omgärdar det här programmet, jag har ju jobbat både på nyheterna och med samhällsjournalistik, det är ju att för en gångs skull i livet få jobba med ett program
där man liksom inte behöver liksom, du vet, tvinga någon att vara med i rutan. Det är inte så att man behöver vänta med en kamera utanför och filma dem, du vet, när de inte vill bli filmade, utan hit kommer folk för att de vill vara med. Och det ser man ju med uppslutningen här bakom dig. Det är otroligt vad folk har köat hela dagen här. Ja. Ja, Malin, här har vi ett specialfall, får man väl verkligen säga. Har du sett något liknande? Det här var klurigt. Vilken elegant man i en elegant jacka. Nej, det här är första gången. Det här är premiär för mig. Men roligt. Berätta. Vad jag har fått höra, en julklapp från början till TV2-anställda. Sverigekanalen, som också kallades, i början på 90-talet. Och det är egentligen det jag vet. Sen finns det väldigt många historier om den här jackan, men det kan vi ta lite senare. Okay. Och Antikrundans kanal en hel del år också, får man säga. TV2, flickorna på TV2. Ja. Den är helt fantastisk, jag älskar den. Underbart, vilken färgkombination också. Någon sorts liksom ljusbeige med en grön dragkedja. Jag vet inte. Ja, men den har ju någonting. Den har ju det här vintage-stämpeln på sig. Därför gillar jag den. Och jag tänker så här, ett litet samlarområde kanske för någon som är intresserad av TV-historia. Sen är det också en signatur, eller det är två initialer. Kan vi alltså bestämma en proveniens här? Är det det vi talar om? AE. Vem är AE? Ingen vet. Om det hade stått J.A. Jesper Aspegren, vad hade den varit värd då? Då är den ju ovärderbar helt enkelt. Jesper Aspegren, den legendariska antikrundeledaren. Ja, det hade ju varit spännande. Och nu till det som alla undrar då. Vad är den värd? Ja, vad är den värd? Jag tycker att den här har sitt största värde i att det är en del av svensk TV-historia. Bara som ett jäkligt kul retroplagg i den här liksom klassiska tennisjackmodellen. Ja, vad säger man? Kanske en 400-500 kronor. Men kan vi ta reda på vem AE är och placera den och få en riktigt härlig proveniens på den. Then we're talking money. Vad ser man? Är du besviken? Det är övervärdet vad de köpte jackan för, vet jag. Men för mig är den ju värd många nollor. Det finns också väldigt många historier om den här jackan, att många som ska ha fått den då i julklapp i början på 90-talet. Ja, fler historier om TV2-jackan och hela den här värderingen hittar du i den här videon som också finns här på min kanal. Den hör ju nästan hemma i ett arkiv någonstans. Jag kan inte gå runt i den längre. Det går inte. Vi får låsa in den. Passat in Henken här. Och när jag tittar sedan på arbetet. Och denna skulle jag vilja säga. Som sagt, mer än 20 år med det här programmet. Ja. Hur länge tänker du fortsätta? jag tänker fortsätta så länge jag får faktiskt. Det är så kul och det är liksom ändå bara en liten del av mitt år. Jag gör så mycket annat. Men Antikrundan, det lämnar jag inte frivilligt. Jag får bäras ut. Om du nu skulle då behöva lämna programmet, ja. Vem skulle du vilja se som din efterträdare? Oj, vem skulle jag vilja se som min efterträdare? Vad svårt det var. Nej, men det finns ju många. Det är inte så att jag gör programledare det här programmet på något annat sätt än Jesper Aspegren som var programledare innan mig. Och jag menar Pernilla Månsson-Kolt som är producent. Hon skulle kunna programleda det här programmet med den ära naturligtvis. Så nej, men det skulle kunna vara vem som helst. Var. Du till exempel. Va? Du har varit en perfekt efterträdare. Ja. Tack för det. Ja. Ha Simon, uppdraget är slutfört.
400-500 blev det då som blev slutsumman. Ja, jag hade väl hoppats på några nollor till, men för mig är jackan fortfarande värt hur mycket som helst. Man ska väl säga också att den har ju rönt väldigt mycket uppmärksamhet här, både i publik och i liksom teamet här. Ja, det är både fotografer och producenter som har kommit fram och sagt, den där jackan känner jag igen. Jag har den hemma. Så att nu ska ju alla hem och leta upp den här jackan. Den väcker många känslor. Okej, och din jakt på TV-merch, den fortsätter eller? Den fortsätter. Jag vill ha allt som har med TV att göra. Då en dag kanske man kommer med hela TV-samlingen till Antikrundan. Vem ska värdera den? Det vet vi inte. Knut Knutsson kanske får ta det då i alla fall, jag vet inte. Ja, allmoge. Ja, tack Simon för att du var med och slutförde uppdraget. Jätteroligt att få vara med i bakom kulisserna på TV-fabriken. Från Bohusläns museum här i Uddevalla säger vi tack och hoppas på en fortsatt trevlig lördagkväll. Imorgon är det sköna söndag. Tack för oss.